Tjena på er, mina damer och herrar. Idag ska jag berätta en liten storytime för er. Och det är inte vilken storytime som helst, utan det här är en väldigt läskig storytime. Nej, men skämt åsido, jag ska faktiskt berätta en liten storytime för er. Och jag har nog aldrig gjort det förut, förutom min livet innan YouTube storytime. Men det här är en liten annorlunda storytime. Den är baserad på verkliga händelser. Det är en faktiskt ganska jobbig händelse som hände mig i Turkiet förra året. Men den är inte förra året, utan Turkiet år 2015 var det. September 2015, så 1,5 år sedan. Och alltså, innan vi börjar den här storytimen tycker jag att vi smashar like-knappen. Och kan vi uppnå 3000 likes på den här videon? Det vore fett. All right, så det började med att jag och Vlad åkte på semester i september. Varför vi åkte på semester var för att vi jobbade hela året. Vi hade inte tagit någon paus alls. Och vi kände för att liksom ta och åka någonstans. Och valet blev Turkiet. Turkiet kändes som ett nice ställe och vi valde Alanya som reseort då. Alanya är en liten stad i Antalya. Och det är en liten reseort som de flesta turisterna brukar åka till. Det är faktiskt väldigt fint i Alanya. Jag har lite bilder här från resan. Vi är på i Alanya på vårt hotell. Man hör, det vet du spela. Det vet du. Så den här resan som jag och Vlad åkte till var en resa för att vi ska liksom slappna av, bara ta det lugnt, inga fester. Ingenting galet liksom. Utan bara ta det lugnt, gå till stranden, chilla, bada, sola, allt det där liksom. Vi bodde på ett 4-stjärnigt hotell med all inclusive, så det var riktigt, riktigt nice där. Men det kände att det vore nice att göra någon utflykt eller åka någonstans medan vi var i Alanya, liksom upptäcka Alanya och Turkiet på ett lite annorlunda sätt. Vi gick till hammam, det är ett så här turkiskt spa, riktigt nice, rekommenderar er som är i Turkiet just nu. Och sen så åkte vi på något så här piratskepp. Det var riktigt coolt för att vi fick typ så här simma bland sköldpaddor och hoppa från det här skeppet. Jag har en liten video därifrån faktiskt. What's up guys, guess what? On a pirate boat, man. We're on a boat, on a pirate boat. Oh, it's bro. Just look at it. It's awesome. Way! Crazy, just kidding you! It's очень прикольно. Welcome to Turkey. Pirates coming! There's pirates coming down! You have to jump now! Really? Now! Jump now! Good guy Daniel, jump from the boat and save yourself from the pirates. Men sist men inte minst då, det bästa med resan var faktiskt att få paddla kajak uppe i bergen. Det började med att vi först fick bada i det här kristallklara och iskalla vattnet. Alltså ni fattar inte hur kallt det var i det här bergsvattnet. Sen så fick vi liksom åka ner för, med en sån här stor kajak tillsammans med typ 7 pers till. Ner för en flod och ja, men genom olika floder och åar fick vi liksom paddla kajak och det var så jävla häftigt, alltså ni fattar inte. Den här resan varade bara 7 dagar och vi kände att det ändå var kul att gå och festa de sista dagarna på resan liksom. Så kvällen började med att jag och Vlad gick ut på stan och hittade ett skönt norskt gäng som vi hängde med hela kvällen. Men i slutet av kvällen kände jag och Vlad för att nattbada lite. Klockan var typ så här, kanske 3-4 på natten och vi kände bara, men fan vad kul det ska vara att bada, nattbada liksom. Vattnet i havet var sjukt varmt och det var inga vågor, så det var riktigt nice att bada. Så jag och Vlad kände att vi var klara med kvällen, så vi packade våra saker och tog en taxi in till hotellet. Vårt hotell låg på den, liksom, på den södra delen av staden och centrumet låg på den norra delen av staden. Så vi var en bit borta från hotellet liksom. När jag och Vlad kom fram till hotellet så packade vi upp våra saker. Och då märker jag att jag hade glömt mina badshorts och min klocka på stranden då. Men eftersom det fortfarande var mörkt och så var det tomt på stranden, så kände jag bara, men ingen kommer sno mina saker, så det är bäst att jag går dit och hämtar dem. För jag ville verkligen ha min klocka och mina shorts. Så jag frågade Vlad, du vill hänga med mig till stranden? Jag glömde min klocka och mina shorts. Och Vlad bara, alltså du, jag pallar inte. Ingen kommer sno dina shorts, ingen kommer sno din klocka. Alltså det är chill mannen, det är chill. Min klocka och shorts kommer garanterat bli snodda. Alltså det här är Turkiet mannen, vad tänker du med? Alltså du, jag pallar inte. Låt mig sova bara, jag har druckit för mycket mannen. Så jag bara, fan, jag är tvungen att gå själv. Så jag tänkte såhär, men skitsamma, det är ändå nice med en liten såhär morgon/nattpromenad. Så jag tog mina hörlurar, tog min mobil och begav mig till
stranden. Jag tog ingen taxi dit för jag kände för att gå och det var chill liksom. Det var inget speciellt som hände på gatorna. Jag kände mig liksom ganska trygg. Och så går jag, det tar ungefär 10 till en kvart och går dit. Och så ser jag min liksom påse med shortsen och klockan. Och jag blev sjukt glad. Jag bara yes, äntligen så här, nice. Nu är det bara att gå tillbaka till hotellet. Så när jag går tillbaka så kände jag så här, men det vore nice att ta en taxi hem så här. Men det fanns inga, absolut inga bilar på gatorna. Jag kommer aldrig kunna hitta en bil här. Så några minuter på väg till hotellet hör jag en bil väldigt långt bort ifrån bara köra i hög fart. Och sen så när jag går så tittar jag bak och ser att liksom bilen åker mot min riktning. Bilen åker förbi mig men stannar längre fram. Och sen så kör den bak liksom och stannar precis med mig. Och så öppnas liksom så här bilfönstret väldigt långsamt så här ner. Och så är det en man som skriker från bilen bara: "Hey man, where are you going?" Och jag bara: "Back to my hotel." Och han bara: "Come over here, I can give you a ride my friend." Jag vet inte varför, men alla i Turkiet kallar varandra för kompisar. De bara: my friend, come here. Så jag tänkte så här, men snubben verkar ändå vara schysst liksom. Och det vore så jävla nice att bara ta bilen dit, för det är ändå inte så långt med bil liksom. Men dock är det väldigt långt att gå. Så jag funderade lite och bara: all right, let's go. Och jag vet att man verkligen inte ska sätta sig i en främmande mans bil klockan 5 på morgonen i Turkiet. Det är så här big no-no på den liksom. Men jag gjorde det ändå. Så jag sätter mig i bilen, snubben verkar vara schysst liksom, vi börjar köra. Snubben börjar typ köra så här 70-80 km i timmen den sträckan. Och han lutar sig i sätet, har inget bälte på sig, han verkar vara så helt chill. Jag bara: men shit, vad är det här liksom? Jag hoppas jag kommer hem utan problem. Men i alla fall, snubben frågar mig vart jag kommer ifrån, bara frågar lite random frågor. Och sen från ingenstans, alltså från ingenstans, tar han fram sin hand och tar på min penis. Han greppar tag om min penis liksom. Jag bara såg till hans hand och bara: what the fuck gör du så här? Och han bara: my friend, I just wanted to see how big your dick is because my wife, she liked big dicks and I thought maybe you want to fuck her. Och jag bara: dude, what the fuck? Så här, jag bara: what? Jag fattade verkligen inte vad som hände precis. Så jag bara: okej, så här, jag visste inte vad jag skulle säga. Och jag bara: no man, I'm not interested in things like that. Han bara: okej. Och medan vi åkte dit så berättade han om hans fru, om hur hans fru har sex med andra män och om hur hon gillar stora penisar. Och han ville liksom känna på min penis för att se om den var tillräckligt stor för att ha sex med hans fru. Och medan han berättar om hans fru så tar han på min penis igen. Och jag bara: dude, stop it. Och då tog han bort sin hand på dräkten och var helt tyst i en minut. Och jag tänkte såhär: fan, vad fan ska jag göra? Han kör i fett hög fart. Jag vet inte om han kommer stanna vid mitt hotell. Jag vet inte ens om han vet vart mitt hotell ligger. Och jag tänkte att han kanske är beväpnad i bilen på något sätt liksom. Och att han kan bara köra iväg någonstans med mig och bara liksom försvinna. Typ såhär kidnappa mig. Jag hade ingen aning liksom. Så jag var sjukt rädd. Så jag fick en idé. Så jag bara: dude, maybe we can go to my hotel. We can, you know, maybe we can have some fun over there if you like. Och då svarade han: my friend, that's a very good idea. Maybe we can go there. Okay, let's go. Let's try it out. Och jag berättade inte liksom att jag var med en kompis, utan jag var helt själv i hotellet. Allt var chill. Så jag kände så här: om vi ändå åker till hotellet så kommer jag ändå vara safe, för att det finns säkert folk där och liksom ingenting speciellt kan hända om vi ändå är i hotellzonen liksom. Men eftersom snubben var med på att åka till hotellet tillsammans med mig, då kände jag så här: okej, nice, det här kommer sluta bra. Så vi börjar närma oss hotellet, han stannar vid hotellet, vi går ut ur bilen. Vi börjar gå mot hotellet, dörrarna öppnas. Jag ser ingen människa i hotellet klockan 5 på morgonen. Inte ens i receptionen, så jag bara: fuck, så här, vad fan ska jag göra? Och han bara: okej, let's go. Jag bara: okej, så här. Vi går in i hissen, vi åker upp för hissen. Vi kommer till våningen där jag och Vlad bor. Vi går mot rummet, jag öppnar dörren. Och direkt när jag öppnar dörren så skriker jag till Vlad så här: Vlad, просыпайся быстрее, тут какой-то чувак с ним ехал в машине, короче, сюда в отель, и он меня за***л, сейчас хочет мы вообще сексом заняться, блин, давай его и забьем. Okej, så Vlad hoppar upp i sängen och förstår direkt vad som pågår. Och det Vlad gör är att han tar vodkaflaskan som stod på bordet som vi tidigare drack den kvällen och går mot snubben. Snubben var ganska stor, han var ungefär lika lång som mig, typ 1,84, och var liksom lite kraftigare än mig. Medan Vlad går mot oss så kollar jag på snubben och bara tar tagen i kragen liksom och tar han mot väggen och bara: you have to get the fuck out of here. Och då börjar snubben så här puttas och blir ännu mer aggressiv. Så det Vlad gör att han kommer liksom bakifrån och slår snubben i huvudet medan jag håller fortfarande i honom. Och snubben förstår då att han är fucked. Och då puttade vi liksom ut snubben ur rummet, ut i korridoren, och ringde direkt personalen via telefonen som vi hade i rummet. Vi hörde inte så mycket mer av snubben, utan jag tror att snubben bara stack. Men shit, vilken situation det var. Så ni fattar inte hur sjukt det var. Det var jävligt läskigt. Jävligt läskigt, för jag visste verkligen inte vad snubben skulle göra. Snubben trodde säkert att jag sa så här till Vlad: men Vlad, kan du tagga ifrån? Jag och den här snubben ska ha sex liksom, så här. Kan du försvinna? Jag visste verkligen inte hur vi skulle klara den här situationen. Vi hade kanske försökt väcka någon, men vi kände att lösa den här situationen själva. Det bästa var ju att vi låste igen rummet, och snubben kom aldrig tillbaka till rummet och knackade, utan
Han försvann säkert, han fattade att han var helt fucked. Men det jag och Vlad var mest rädda för var att han kanske skulle ta med sig sina vänner nästa dag liksom, och komma och fucka oss på något sätt. Men som tur så hade vi bara en dag kvar där på hotellet. Och därefter så åkte vi tillbaka till Sverige. Nu är det i alla fall slut på den här lilla storytimen. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Och det har faktiskt hänt mer sjuka saker i mitt liv som jag skulle kunna dela med mig av. Om ni tyckte om det här klippet, tumma jättegärna upp det som sagt. Och kommentera jättegärna vad ni tycker om den här situationen. Och om vi kunde göra något annat, eller om jag kunde göra något annat medan jag var i bilen. För snubben körde ju så jävla snabbt och jag kunde liksom inte hoppa ut ur bilen. Jag kunde inte liksom få honom stanna. Så jag var verkligen rädd och kände att det bästa var att jag frågade honom om han ville hänga med till hotellet. För det kändes som en litet safe card och han gick ju med på det. Han tänkte säkert så här, bara yes, jag kommer kunna ha sex med den här killen nu. Men stryk fick jag i alla fall. Hoppa aldrig in i någon främmande mans bil själv dessutom. Och gör aldrig om det här misstaget som jag gjorde, för att det kunde ha slutat illa. Man vet aldrig hur det kunde ha slutat. Så hoppas jag att ni som vanligt har en fortsatt trevlig dag. Så syns vi i nästa video. Bye. Yo, what the fuck? I'm gonna go to the hospital.